Skriva så you guys want to hear a joke? Och så säger jag japp, akkurat det just jag koppnen. No. Ready up. Nej! Minst i hesfer så. Yeah. Símun! Jag tror vi alltid glad med det där. Du bort. Akkurat som jag. Okej, Andrias. Ja, får jag nu. Självan. Får jag nu till. Jag får lycka i att tänka Jose. Jag var signer. Fuck, jag var signer. Jag tackar dem för tända Jose i mina hus. Nu har vi tänka perna till. Och så är jag kötlar rika. Inte det viktiga bärna. Hanta peran. Andrias, jag har vint. You have the wind with me. Boosh! Damn it. As brony dager. Hej Levi, vi nej. Hej Fabboskus. Varsågod. Här är grint. Grint ikväll då. Färg grint. Och fra jag långt igen. Jag vill helst få en montage skott. Nej, monster som mun fälla på oss. Boosh! Det är väl montage där. Whatever. Okay, Andreas, okay. Taste your own medicine, Andreas. Snap. Men tack, Bob. Uh-oh. Yeah. Montage. Det är så semi-montage ting. Yeah. Montage. Det är kassen för att ge som vinnerspel. Ja, hur snackar mini börjar man vid? After bacon, jag akkurat tid. The day you almost killed Captain Bacon. Tid. No! We Levi. Livkassan. Fuck all y'all. Ja? Because Jeremy mer okej. Finda. Livkassan Levi. Du är nog okej. Jag dodge. Snap. Jag var faktiskt började för ill va, men det var släkt planen jag var. Det hade nog borta Nick. Det var dodge. Men det är inte håll. Shit, det är självan. Så att du har en plan som måste committa till den, okej? Det tar inte bara konsekvenserna. Nej, men jag har faktiskt kunnat ivlig vara. Men jag har ju lagt planen av den. Så. Vad plan? Så, nu kommer det spela. Finish the job. Carrot jumper. Han ska kasta. Pröv om att det. Jag ska lägga på ett total skill shot där, Esper. Okej. Eat rocket shit. Eat rocket shit. Eat rocket shit. Oh yeah? Enda spel. Nej, it's amazing. What do they mean? Amazing. Okay. Du. Inte köra sig farmerna. Ja. Mister, du är bara tvärsnygg. Det var ett... Han läktar rynka så snäll. Gosse. Faces av alla. An A for effort. Fast.
Så hva gjør vi? Vi break. Jeg har alltid vill dräpa honom. Oh my. No. Oh, vi sätter Rickard. Okej. Oh my god, vi sätter Rickard dit. Vi ser heter Rickard. Okej, vi vinner bossen här. Ah! Jag sa ska hända. Oh my god. Jag spelar på Oh den my Game God. Boy, jag vet inte ska hända. Oh my. Jerry, en montage, Símun. What have you done to yourself? Montage! Yeah. Jag fick en. Jag räknar mest till hur Skyvar dött i över. Ja, kamikaze. Är det double damage den här jag gör någon? Oh my god. Du vill bruka så runt nu och vara störst. Okej. Gör också störst vi är så runt nu. Ja, störst. Att det är kallt störst. Yeah. lovar. Jag vet inte ska hända. Kinto kan du inte. Montage. Ouch! Ah! Montage. Vi störst, tror jag akkurat det hash för att hända det va. Hur ska Out, they go. Du kan köra Williams. Jag vill ha Back from beans. Du kan liksom köra ner min där. Shut! Get out of here! Nu väckte jag mig! Stop touchar! Eggface. Oh my god, that's very kind. Yeah. Ska inte jag? Jag säger väldigt lyckligt där för. No! Nu vinner X-Face. As expected. Nästa för det träffar så skulle det vara like Eggface. More like X-Face. No. Oh. Deka! Spär, du säger att det. Oh my god. My god. Oh, you're Hey, yo, what you gotta do? Jesper! Genuinely, Jesper. Hey, you. What you gonna do? Sucker där. Ska det sushi jag då? Hey you. Come for you, it looks short. Ja. Oh. No! Oh, jag dachte okej. When they come for you. Yeah. Hey, you. Eu que seja qual não manda. Yeah. Oh. That was a warning shot. Warning grenade. I got granat efter Nøkur bara för jag. Get us out of the lawn. What's that? Hey you! What you gotta do? Like a pant upp det. Okay, you guys ready for this? Shaka! Bum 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 bum. Ah. Bum. Yeah, that's a good shame we were sick though, okay? Tack och det. Visst var det ju backflip? Backspace. Ah ja. Ich profiterar alltså, eller? Snubbe. Jag vet inte. Jag kan bänka på han, okej bara. Det fick hon i spel. Ja. Mhm. Gaza! Oh! No. Oh man! Push it. Oh. Här vi där? Och nu har jag Worms Armageddon. Jag vet inte om kväd effekt faktiskt. Men lägg mig inte. Oh my goodness.
Nei. Hva gjør Ja. du så nå? Jeg fucker ikke noe svært. I will survive! Vi kom til så langt, ja? Tror jeg at han var rymer, takk han gjør enda. Ah. Altså, Any last Jeg må- requests? Jeg spiller Gameboy. Jeg spiller Gameboy. Vi begynner Pokémon-spillet, ok? Jeg kan finne Pokémon. look up that Pokémon Master. Altså, What jeg, the- når jeg just where at ut best- at tingene som jeg feirer kassen og tid. Jeg nøyes tid. Ok? Så ser det bare. Tjej. Dette får være spennende for Fem, alle ting. fyra, Super fast. tre. Ja! Tjej. Aj. Flawlessly executed. Ultimate poke. Game on.